Tjenare! Välkommen tillbaka till Gräsklipparmannen. Det var ju några som ville se att vi skulle sätta trösklar på den här då. Så vi kör den videon då. Men vi får köra igång för att plocka mycket. Detta är Skoda Octavia. Jag vet inte vad det är som årsmodell. En ringnyckel. Det finns ingen där. Inte åt vägen. Så först börjar med, innan vi börjar sätta på den, så börjar vi att lossa batteripolen. Det är bra. Att man tar bort den polen. Jag får den nyckeln du hade där då. Jag har 13 idag. Nej, du hade lednyckeln. Ja. Hur är det, Alex? Va? Hur är läget? Jo, men det är fint. Själv då? Det är bra. Taggad på bilder? Nej. Nej. Det är jag faktiskt inte. Nej. Jag har... Tror du känner dig som hemma här under bilhuven och grejer? Nej, jag tycker inte om det. Nej. Men det spelar ingen roll. Det är ett jobb det Det väl? kan ju vara kul ändå. Ja. Det kan det vara. Så. Nu stänger vi igen lite där. Jakob, du visar upp bilen. Hur mår då? Jag säger till. Okej. Sen håller du där. Kan lägga tillbaka. Okej. Oj, jävlar! Börja här bak. Fan. Inte med Alex? Ja, nej, alltså jag stod lite närmare än vad jag trodde. Den här bilen har han som en typ andrahandsbil. Jag ska bara gå ett år till. Så vi kommer inte lägga ner något och byta hela trösklar och allting på den, va? Det kommer vi inte göra. Stanna där. Stanna! Löser jag. Vi kommer bara pusta ihop det här så gott det går. Och så här går igenom bilprovningen. Vi har ett hål där. Vi har ett hål här. Och vi får göra så gott det går på de här ställena. Och sen kommer vi dra body på den sidan. Andra sidan fick han inte på bilprovningen. Utan kan vi hämta bilprovspappret där? Då fick han bra veta på andra sidan. Vilket jag tycker är jättekonstigt. Det är hål i tröskeln här. 2 på den. Andra sidan bra veta. Så jag vet inte hur de tänker. Jag vet inte om man ska vara riktigt ärlig. Men sen fick jag på lite olika avgasvärde och så som var fel. Så vi har bytt laddarsomden här också. Och gjort lite andra grejer. Gjort rent spjällhuset och lite sånt där då. Men vi ska se här. Sidobalk, höger yttre rostskåda. Och det här är höger yttre. Bra att veta. Sidobalk, vänster yttre rostskåda. Så, ja, jag vet inte. Han kanske var bakfull eller någonting. Det stämmer ju inte liksom. Jag kan lägga tillbaka där. Där borta. Ja, löser jag. Ja, tack. Så vi börjar och vi börjar sätta och så får vi se. Normalt sett så byter man ju hela tröskeln på en sån här bil. Men eller i alla fall halva. Man går ju över hit till det friskt material då. Kanske hundbenet är och allting då. Men i och med att han bara ska köra året ut med bilen så, och ha den som en lite andrahandsbil, så ville han bara att vi skulle i stort sett bara få igenom besiktningen, och då gör vi det. Men vi börjar slipa lite och se mycket. Jag har ju hållit på och hamrat lite här, så det äter ju mer man håller på med det, ju större blir det, va. Jag fick ingen kabel där. Kan jag få en sån vit kabel till att du har en strömverkare där, Jakob? Ja, lite Alex. Så vi får se hur mycket det växer här. Jag vet precis hur det funkar det här när man väl börjar i det, va. Och man måste ha fräscht material att svetsa i. Annars går det inte. Och det vi kommer göra, det är ju vi kommer ju bara punkta upp detta. Med en sån här lite emellan. Punkt och bonka och hamra. Punkt. Dra på underläggsmassa så är det bra då, va. Och då går den igenom. Här var den. Pausa lite där. Brandsläckare är bra att ha. Brandvakt, ja. Fall det händer någonting. Så man snabbt kan släcka elden då. Ja. Men heller att det händer så mycket. Det är pisseblött i det. När jag börjar slipa lite grann och så får vi Rebecka snabbspola hit och dit. Och det är ju väldigt tråkiga grejer det här. Kan du hämta hörselskydd? Ja. 2 stycken, ett till Alex, ett till mig.
Jag tar något till mig eller? Så här, ja, du kan ta ett par till dig själv. Här är okej då, va? Men här är ingen idé. Det är för mycket rost. Vet du. Du vet, svetsen kommer bara putta och det kommer inte fästa och det kommer inte bli bra. Man måste ner till nästan ren plåt, va? En gång med, Alex. Ja. Därför du kan lära dig här. Det är kul i början. Men om man jobbat i bilverkstad i många år, 17-18 år och så hållit på och svetsat alla de här 240 och 140 och baljer och hundben och fan hans moster. Tusentals sådana bilar, va? Ja, nej, det är Det är klart. inte så jävla roligt längre, va? Nej, det är klart. Men... Ja. Håller på där om så vi får lite hörselskadade här. Ja. Jag försöker ju leta nu. Jag försöker ju leta i någonting att sätta i, förstår du vad jag menar? Här kan jag inte sätta det, är för tunt. Jag kommer bara bränna hål där. Så jag försöker ändå hitta något starkt att sätta i. Så här kommer ju bli bra. Här kommer ju bli bra. Och sen vill jag inte ligga för nära där heller. I och med att det är ju en dörr där, va? Hänger du med? Ja, men precis. Men i detta fallet så är ju alla medel tillåtna just med den här bilen då, va? Men hade det varit en kund som hade lämnat in det, då ska det ju spacklas och det du vet, då är det noga grejer. Då ska det göras riktigt bra till, va? Jo, men det är klart. Vi försöker och så vi kommer lägga plåten här nu. Så, och så kommer vi gå rakt bort här. Och så bygger vi på ett öra till här då, va? Försöka se om inte det är helrötet här då. Så får vi se hur långt vi kommer. Men kan du kolla om vi hittar plåtsax? Kan du kolla om vi hittar plåtsax? Ja, hur gammal kan det vara? Vi får pausa där, ja. Då kommer jag att lägga plåten där. Då vet jag att jag kommer sätta sig ungefär här. Så är det. Och då sakta. Ett par sönder. Jakob ville ju. Jag har andra plåtsaxar, men han ville gärna att jag skulle använda hans plåtsax. Ja, den är väl bra. Ja, så vi får hoppas att den funkar då. Ja, vill jag hitta min fina... Ja. Men Jakob, det finns ju mycket, vi har ju mycket fräschare plåtsaxar. Ja, jag vet, men hitta inget. Men du vill... Hitta inget nu. Kan det vara bra? Jag sa att det var bra. Jakob! Gammalt är bäst, lär dig det nu. Jakob, den var ju svinbra. Jag vet. Vet du varför? Vadå? För att de andra är mycket mindre. Då får du klippa flera gånger och då blir plåten så här, va? Det är därför gammalt alltid är bäst. Det är bra, Jakob. Ja, äldre saker är alltid bättre än moderniteter. Ja. Ja, i det här tillfället så var det väldigt mycket bättre till. Ja, det var riktigt bra alltså. Ja. Riktigt bra. Jakobs verktyg, vet du. Ja. Ja, det är fina grejer. Hur mycket ska du ha för den då, Jakob? Ja. Ta en 20 för den, eller? Ja, det kan kanske 50 pund så. 50 pund. 50 pund. 50 pund, mycket. Sen var det någon som sa i kommentarerna såg det att fel billyft. Du skulle haft en tvåpillare. Och det håller jag med om. Det här är helt jävla fel billyft. Hålla på med inte. Då blir jag bara förbannad. Det här är helt fel. Men jag har faktiskt en nästan helt ny tvåpillare. Visste du det? Nej. Nej. Jag hade ju sådana i min bilverkstad innan. Jag hade ju 7-8 stycken, om inte ännu mer. Jag kommer inte ihåg hur många vi hade. Men det är ett tyskt märke som säljs av Billyftarservice i Mölndal. Och jag har ju alltid handlat av dem i alla år. De är jävligt bra att göra med. Så jag har kvar en sån lyft. Så jag ringde han idag, så de kommer hit om ett par veckor och monterar in den här. Oj, okej. Ja. Så denna lyften ska vi ha på ett annat ställe där och tvåpillaren ska vara här, tänkte jag då. Vi vill ju tittarna hålla på med titta lite bilar och grejer, då får vi göra det då. Jäklar med. Jag hade... Fint, va? Så det blir bra. Kan du hämta en hammare, en lite rund, lite äldre modell där? Hej, det låter bra det. Ja, det är bra det. Ja. Nu har jag ett släpp till där. Så ser vi ungefär hur tufft det går där. Då ska vi bocka den lite där.
Men en sån typ Nicke, eller? Ja. Ja, en sån med lite rund. Ja, det var lite rund ja. Rund. Det blir bra. Jo. Då vet du att det ska vara ungefär där då, va? Nu gör vi lite så här bara. Så vi ser att böjen blir hyfsad där. Det blir bra, va? Det är gött. Blir det? Ja. Ja, sen ska den knäckas där. Mm. Sen knäckas med där. Skulle jag behöva ha hammaren lite där, Jakob? Ja. Eller vänta, jag kan göra lite enklast där kanske. Låt mig få slå då. Nej, vänta, kan du vänta lite? Ja, vänta. Det står ju. Ja. Vi knäcker till den lite till där. Nej, inte så. Jag är beredd att slå när jag säger till. Så. Då kommer det någonting åt det hållet då, va? Sås. Sätter vi den där. Så. Det blir bra, va? Ja, vilket Ska tycker. vi dra av kanten lite där? Vi ska klippa av den lite där. Ja. Så. Den börjar svänga där. Så vi klipper den fram. Dit så klipper vi den. Vi får en liten kant att sätta sig där. Du, den var bra, Jakob. Jag säger det. Fan, vilken bra sax. Ja, du hörde ju. 50 pund så är det din. Jag tror plåtslagarna kommer ju säkert säga till den bästa saxen, typ. Ja. Den var väldigt bra, Jakob. Ja, jag ska göra något roligt nu då. Den som skriver kommentaret, hur mycket är 50 pund i svenska kronor? Får ni skriva om ni vill. Ja, Det är bra. och de kan pundet. Jag kan inte. Nej, inte exakt alltså. Eller vad är det? Ja, jag har faktiskt Vad är det? ingen aning. Alltså. Ingen aning, jag kan fråga till tittarna, ingen aning. Du har ingen aning heller. Det låter gött med pund i alla fall. Jo. Från England, engelsk pund. Ska jag ta den lite till där. Det är mycket ögonmått när man håller på med såna här grejer. Eller? Jo, det kan jag tänka mig. Alltså? Ja, jag ser... Åh, jävlar. Som sagt, mitt ögonmått är Nu sämst. tappar ni huvudet i dörren också. Vet du. Ja, du ser ju nära det. Träbok för egen skada. Jakob, Ja. nu är det allvar. Ja. Nu när jag börjar sätta här nu. Så vill inte jag snicka in där. Nej, lyssna nu på mig. Ja. Då är du brandvakt. Ja. Om det börjar brinna då rycker den och blåser av den. Ja, du har två alternativ. Antingen springer du bara iväg. Ja. Eller så säger du till mig att Nicke, det brinner i den. Nej, jag drar ut sprinten och så... Nej, det gör du inte. Du säger till mig om du nu har vi väldigt mycket grejer. Vi hinner inte flytta på grejerna här. Om det skulle börja brinna någonstans så säger du till mig, okej? Ja. Ja, Ja, det är okej då. Som det brann i en åkare sist du vet. precis. Ja. Precis. Ja, nästan. Mm. Ja. Ja, det var fint ändå. Men Ja. nu har vi ju, om ni tittar här nu så har vi ganska fräscht och svetsat här då. Ser du det? Så lägger vi punkter här nu, här och där, så blir det jättebra. Och sen så får vi lägga i så gott vi kan i botten här sen då, va? Normalt sett så kan man ju klippa hål i de här och så svetsar man i hålen då, va? Men jag kommer bara punkta vid sidan om den här gången. Ja, precis. Ja. Så, då var vi färdiga. Då kör vi på lite med rondellen. Du har en koll. Så. Då känner jag ändå att jag kan lägga lite punkter här och där. Ser du det? Ser du det, Alex? Ja. Bra. Kan jag pausa där. Nu kommer jag att lägga några punkter här. Och jag försöker att hålla mig lite på avstånd så att... Jag vet inte hur alla blir Jag håller. bländade i videon här. Då får jag problem med att Okej, det kommer jag åt. Ja, då får jag hålla här. Så. Så. Kör vi.
Kollar du elden här? Då innan här. Det blir ju så här när det blir lite... Vet du det? Det är lite nassigt. Är det fräscht och så det blir det bra fett här, vet du. Är du Jakob? Alltid bra. Mm. Alltid bra sen. Så. Plusstrålsvett skulle jag ha haft. Ja. Plusstrålsvett har jag hemma. Det är fina grejer det. Mm. Det är jättebra. Så. Ska vi resta den där också så vi får bra ställ på den där. Jo. Nu har vi svetsat så pass långt att jag kan ta bort tängerna här på hand då. En kan ju vara bra att ha så kan få jordkabel i det. Eller hur? Ja. Så väljer jag att sätta den i hörnet här, eller mitten här någonstans. Så jag har svetsat sig redan. Jag på kameran vet du. Så det blir ju inte bättre än så här vet du. Det blir ju punkter så bara va. Punkt, punkt, punkt. Och så punktar man på bara. Men du visste inte om du vågar vara nära med kameran här va. Jag visste inte heller faktiskt. Men vi kör på bara så. Man får vara beredd att hamra lite hela tiden. Så det är rätt bra att trycka så här. Så den är emot plåten. Där ser vi det där. Om jag zoomar in lite om du... Ja. Nej men om du ska titta där. Jag försöker bara förklara. Titta där. Ja, det är rätt bra att den här plåten. Att den trycks in mot den andra plåten när det ska svetsas. Förstår du vad jag menar? Ja, precis. Ja. Så nu får du backa så får vi köra vidare. Ja. Jakob, kan du sänka ner lite bara då? Så slipper vi på med här och sätta. Sänk ner lite då. Va? Tappar du mig? Sänk ner lite. Ja, jag möjer det. Jag säger till. Ja. Det är bra Jakob. Hade detta mycket där. Hejvisar. Det blir bra. Det är lugnt Jakob, i branden. Ja, jag ser ibland där så länge. På den. Vi får inte hitta likåt för att om ni kommer blänk på er så Då blir det ju så här typ då va. Det räcker. Ja, då så. Så, det är perfekt. Ja. Jag missade lite idag på kommunen så sa jag så här, jag är en sån stad. Han sa inte så. Hej. Han sa Hej inte så. Amanda. Hej pappa. Hur mår du? Det var jättebra. Bra. Var det gött? Det låter som det är gött. Yes. Ja, Hur har du haft det? Alltså bra. Ja. Det är bra. Jakob, Bra. hur får du för brandvakter? Det brinner inte där borta? Nej. Nej, det är bra. Är du Nej. säker? Ja, jag är säker. Ja, jag får ändå lämna det här. Det är En jättefarligt. timme efter. Ja, det är som Jakob säger. En timme efter svetsningen så är det bra. Då kan man lämna det. Men det är jävligt... Men ja, tjejer. Häng kvar lite bara. Vi fortsätter lite till här. Ja.
Amanda ska jobba. Ja, okej. Men jag ska tillverka en plåt där nu. Jag håller på med det. Jag ska tillverka en plåt så återkommer vi alldeles strax. Ska jag säga hej och kram och så. Ja, nu drog de i alla fall så. Jag gjorde en liten specialplåt här. Så ser den ut. Det är jävligt konstigt. Du vet, tröskeln blir ju helt konstigt här va. Så ska man hålla på att lappa och laga. Ska vi göra det enklaste så gjorde jag faktiskt så. Gjorde en egen liten tröskelbit där. Så får jag bara baka in kanterna där så det kommer bli helt när man bonkar i alla fall. Så, ställa på avstånd så börjar jag testa. Så. Är du redo Alex? Ja. Du sitter och bandar. Ja, jo. Hur känns det då? Ja, man får ha koll på lite grejer. Ja? Man får ha koll på lite grejer va? Ja, jag menar det. Ja. Det kan nog gå bra. Ja, man hör riktigt hur mönstret är va? Man hör alltså... Man får vara väldigt försiktig när man svetsar där. Då bränner man hål direkt. Men då har vi kommit så långt i alla fall. Så vi svetsa överkanter. Där ligger det mot där. Vi hoppar in lite glister där. Jag hoppas inte det tar över där. Då får vi föredra att stänga dörren lite grann där. Eller? Ja. Jag får nog lägga en bit till där. Så. Jaha. Vad händer idag Alex då? Nej, det vet du fan alltså. Du har ingen aning. Nej. Vad betyder det då? Nej, men inga planer direkt sådär. Nej. Nej. Själv då? Behålla maten är klar 5:30. Ja, just det. Jo, just det. Ja. Gryta och grejer. Det är viktigt. Ja. I och med att man jobbar så mycket så måste man hålla det. Du vet, de blir vansinniga hemma va? Jo, det är klart. Det är inte bra va? Nej, så är det. Ungarna växer och de vill komma ihåg en lite grann. Liksom. Sen har de större grabb också. Jag tänkte vi ska åka och hälsa på honom då. All right. Hejare ute på att bygga och grejer. Han har byggt sånt jävla fint hus vet du. Nu ska vi göra en video på. Om jag får för honom då. Ja, det kan vara bra att kolla med honom. Annars gör vi en smyg. Ja, okej. Eller? Ja, varför inte? Kommer inte alls se misstänksamt ut. Ja. Han är på... Han är på Västlänken nu i Göteborg. Västlänken? Han är på Västlänken i Göteborg. Ja, jag hittar ju inte så mycket här, men okej. Men i Göteborg vet jag väl det i alla fall. Jag Ja. vet inte vad Västlänken är. Nej. Du kollar inte nyheterna Alex? Jo, men jag skulle ändå inte veta var det ligger liksom. Ja. Nej, men ligger. Det är, de håller på att göra en underjordisk betongbana och grejer. Och... Ja, så det blir som i Stockholm då? Typ. Ish, ja. Typ. Och där är han och jobbar och köper in grejer och... Ja, herre jävlar. Ja. Han är Men duktig. det låter som ett jävla projekt i alla fall. Ja. Han är duktig. Han gick inte i pappas fotspår med... Jo, han började faktiskt. Han började att lacka. Det gjorde ju också... Han började måla och grejer, men det var inte hans grej. Nej. Nej, han ska sitta lite finklädd och beställa grejer för miljarder och grejer. Det passar han bättre. All right. Ja. Han är bra kille. Vi ska faktiskt börja och... Jag vet vad fick jag han i julklapp? Nej. Han ville ju att jag skulle ner det här. Jaha, okej. Jag fick en badmintonracket kvar. Jaha, okej. Ja, det är ju skitkul. Ja, ja. Eller bordtennis, badminton. Ja, men det är kul. Men då vet ju vad han är ute efter. Jaha. När vi kommer åka dit, då kommer han slå bollen till höger.
Och sen till vänster så kommer man flabba som fan. Så kommer jag få springa som en idiot. Jag är helt 100 på det. Ja. Men då ska jag fram i benen, Mats. Ja, det hoppas jag. Ja. Det är den här. Ja, du vet, det är mörkt tänker. Men det är klart. Vad fan, vill man inte lägga några pengar på det så han ska ju bara ha den ett år. Ja. Och köra, så det funkar va? Eller? Jo, men precis. Det är inget utställningsprojekt, men han har den bara fram och tillbaka till jobbet. Ja. Ja. Sen är han hemma. Han har köpt hus också och grejer och donar hemma och... Så det är helt okej. Du, jag ser här att jag behöver lägga i en plåtbit till där. Så vi tar och bockar till en liten plåtbit till där. Så. Och så lägger vi den omlopp där. Pennan. Yes. Jag kan ta den varje gång. Ja, men det är bara så att jag vet vart den är, för du lägger grejer lite överallt. Tyst. Nej då, du är duktig. Tack. Det är du faktiskt. Jag menar, jag är duktig på att slarva bort grejer. Nej. Du har jävla ordning på dina grejer. Ja, jag tänkte säga det. Nu. Jag har riktigt ont i magen. Ja. Nej, men Jag har jävla ordning på mina grejer. Va? Jo. Ja, du är som mig där. Ha? Du är som mig där. Ordning och reda. Ja, men det ser ut som en lekstuga, ärligt talat. Ja, men. Det ska på tillfället så det här ska inte vara här. Det är bara för att du använder bordet för verktyg. Vem använder en sån här? Jag måste ju få av hjulet på något vis, eller? Ja. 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 Det är säkert jättebra. Jo. De duger för det jag gör, om man säger så. Ja, precis. Ja. Så jag bara slipper av lite till här. Så får lite svetsa i det va. Massa jävla spackel och skit vet du, överallt. Vad fan mätte ut den? Var det jag som mätte ut den så dåligt? Ja, jag låg ju den där. Jag tänkte det. Det är världens sämsta... Men det blir nog bra så. Då kör vi igen där vet du. Då lägger vi någon loppa där. Nu går vi den så där. Fan också. Så ska den vara. Så. Så. Nu är bra som fan. Jag fattar att tittarna vill ju titta lite på detta så... Jag tycker det är skittråkigt men... jag tänkte vi gör en video på detta hörnet bara. Det räcker va? Ja, jag tror det. Ja. Jag menar, det är ju samma koncept fast på ett annat hörn bara. Tycker du det är roligt? Så att... Eller tycker du det är roligt? Ja, men jag tycker det är kul, men det är inte så att... man behöver se varje del nu, om man säger så. Nej. Men bara så att man får se ett färdigt resultat nu då. Ja, okej. Det är inte så du tänker. Ja. Aj. Vad var det då? Jag fick i huvudet. Ja, fy fan.
Ja, mössan åkte jag av den, ja. Folk som svetsar, de vet ju det. När man får en svetsloppa i skon emellan tårna. Det gör så jävla ont. Du får inte väck det, vet du. Man bara sparkar och då flyger svetsloppan omkring under fötterna, vet du. Och det gör så jävla ont. Fy fan, det lät inte mysigt. Det här måste... Flera har säkert åkt ut för det. Berätta gärna lite om era svetsloppor som hoppar på kroppen. Nej. Fan, säger jag alltså. Det gör så jävla ont. Ja, det är inget roligt. Nej, det lät inte mysigt alls faktiskt. Nej, det är inte roligt. Det är mindre skuld. Det är mindre skuld. Så. Så. Voila. Det är samma man ska ta sån här mössa på sig. För då hoppar ju loppan ner där. Den är fast... Fy fan, okej. Den är inte rolig. Fan, det är mycket att tänka på. Ja, Mycket att tänka på. det är mycket att tänka på. Det är jävligt mycket att tänka på. Ska vi se här. Och så slippa lite till Alex. Ja. Ska vi bara ta på oss. Här. Hörselskydden. Ja, gjorde. Så. Jag tänkte på... Så här roligt var det. Om folk ville att titta på svettning, det var inte roligare. Nej, men det duger faktiskt. Men nu är det ju helt i alla fall. Det är helt under till, bakom, allting. Så det jag tänker göra nu är att vänta en timme här nu så det lite flammar upp någonstans här. Stänga av gasen på svetsen. Och ta tektyr, lite tjockflytande tektyr med en pensel. Lite så här. Så man täcker svetskarvar och allting. Gör likadant på den sidan där. Och sen tänkte jag maska där uppe och så dra jag på med sprutan body bara. Tröskelbody. Härifrån någonstans. Det är en linje. Kanske med dörrkanten där. Eller den listen där. Pang. Så ser det bra ut. Och sen kan ju Bilprovningen komma med sin klubba här och stå där. Så var det med det. Vad tror vi uppe i tid? Ingen aning. Nej. Nej, måste. Nu tar Men vi kollar lite frågor och svar också. Ja, okej. Men det håller på. Hur går målningen? Ja, den går bra. Fälgen, nymålaren. Fint så. Fan, kolla bakfälgen där.
Oj, jävlar med. Här glänser det fint du. Och här, nu har jag börjat med pedaler och grejer. Oj. Ja, du, jävlar får säga till han, de ska nog vara svarta va? Man trycker med foten där. Svart plåt där. Ja, skitsamma. Han har ju målat lite här och där. Han ligger ju under och målar med. Jag vet inte vad det är han målade under. Men här har jag börjat att måla också. Växelhuset där. Herrejävlar, han är Ja. noga alltså. Han är noga. Han är så jävla noga vet du. Här har inte hänt så mycket. Här är det säkert topp. Och här är ingenting. Och han blir vansinnig om man går på där nu eller någonting. Då blir han vansinnig. Vi har ju hållit på med lite andra grejer också här som ni märker. Men det är ju lördagsfilmen det. Så se till att filma åt rätt håll och fel håll nu. Alltså. Nej, men precis. Nej. Men jag tycker vi kollar lite. Vi kollar lite vad folk säger eller? Eller? Ja. Varför är den skärmen släckt där på den sidan? Pausa lite där. Ja. Varför är det? Yes. Då ska vi se här. Jag ska bara koppla upp de här snabbt här. 8947. Det ser ut som att du håller kameran så. Gör du det? Nej. Det är rakt. För mig i alla fall är det rakt. Fan, vi är snart uppe i 9000. Vi får hitta på någonting med 10 000 där. Med tittarna på något sätt. Nu gör vi så här. Nu går vi in på snabbt här så vi får svara på några frågor. 17 timmar sedan. Den kan vi inte ta. Då får jag ha... hur sorterar jag här nu då? Senast då eller? Ja. Jag var inte så jävla duktig på detta. 2 timmar sedan. Då ska vi se. Ni är bra. Det tackar vi för. Och jag vill gärna ha frågor. Lite frågor va. Bengt G. Hej. Ni gör himla bra och kul filmer. Vill gärna se rostlagning av bilen, tack. Men ni får hålla till om ni vill se mer sen. Men jag tycker detta räcker. Alltså det är så tråkigt att bara stå och titta när någon svetsar. Eller vet det? Det är roligare att göra en maskin tycker jag. Men Bengt, den kommer nu i filmen nu. Nu har du sett den. Kan man säga. Då ska vi se här. Arvid Eriksson, G1M, för 8 timmar sedan. Är det verkligen säkert att tvätta med högtryckstvätt på elektronik? Det är aldrig bra att tvätta på elektroniken. Men det är ingen fara. Men alltså, när vi tvättar så skvätter vi ju bara liksom lite på elektroniken. Vi står inte och vråltvättar in i någon box eller i motorn på något sätt då va. Vi vet hur vi tvättar. Vi swishar bara förbi kanske elen där så vi får sig lite kalldusch där. Det är ingen fara överhuvudtaget. Däremot en bil är det inte bra om man ska göra motortvätt. Där måste man ju veta vad man gör då. Då ska man ju tvätta bara motorn. Man ska inte in i generator, startmotor, databoxar och grejer. Det är ju väldigt lurigt på bilarna. Helst idag då va. Då ska man helst lämna in den på motortvätt. Tycker jag i alla fall. Så är det. Nu ska vi se här. Flink igen. Ja, det Vilken känner jag. ära att få fråga besvarad. Få visning i reservströmmet. Ja, det var roligt att höra. Då ska vi se här. Ni tänker kanske på Rickards garage. Vad menar du då? Den videon jag kanske drog upp där var då när jag jämförde. Ja, mycket möjligt. Jag har inte kollat på hans senaste filmer, men om du har sett den där, mycket möjligt. Jag tittar själv på honom och tycker han har bra filmer. Han håller inte bara på med maskiner. Han kan ju helt plötsligt bygga en båt eller du vet med elmotor på eller någonting sånt där. Jävligt roligt. Jag skulle också vilja ha det så. Men vi försöker ju sköta ett jobb här. Vi måste ju bara laga maskiner tyvärr då. Jag skulle också vilja bygga om lite grejer. Sätta in en motorcykelmotor, en partner åkerklippare eller någonting sånt där och bara spinna och du vet. Skitkul. Här är en till. Hans. 3626. Sälj bilen till skrot eller byt hela trösklarna.
Bra synpunkt. Men nu gjorde vi som han sa. Laga i skiten så den går igenom besiktningen. Men jag kan hålla med dig. Man ska bara ha den ett år till. Eller året ut. Som en pendlarbil. Så det funkar bra. Då ska vi se. Har vi ordnat med här då. Vad är det för dimension på slangen? Jörgen Larsson 7270. Vad är det för dimension på slangen? Ni har mycket trevlig kanal att titta på. Alltid lämna sig något. Vad är detta då? Bra tricks att få dit bränsleslangen. Oj, det är många dimensioner. Normalt sett så jag såg det på Jula och sådana här ställen. De hade, om det var Jula eller lite, men jag kommer inte ihåg riktigt. Men vi har ju som tillgångsslang, vi har ju de här slangarna. Och de finns ju i 4 olika storlekar. Och de säljs ju alltid 1 meter. 1 meter 3,2, 1 2,5 och så vidare. I 4 olika storlekar. Väldigt bra att köpa. Då får du liksom 4 meter olika storlekar. 4 olika storlekar. Så det kan jag rekommendera. Jag vet inte vilken slang vi hade just på den maskinen. Men det vet vi inte heller. För vi provar ju lite olika slangar. Den gick lätt och den gick trög. Och man får något i mittemellan där. Annars släcker ju bensinen ut då, va. Men det går liksom bara med farten. Vi håller inte på och mäter slangar och grejer. Utan vi kör i grejerna. Funkar inte, då tar vi nästa slang då, va. Det går. Tyvärr kan jag inte hjälpa det där, Jörgen. Men köp ett sån slangset. Kostar 100-200 spänn eller någonting. Det kan du ha till mycket grejer. Gött. Nu ska vi se här då. Det är många som råder andra här folk och så. Och kommer med förslag och så. Det är jättekul alltså. Oj, här har vi. Nu ska vi se här. Jag kan inte utlösa nästa. Aron Usak Action. Nu ska vi se. Aron. Du får läsa här, Alex. Jag ska säga. Nej, det är nog inte mycket bättre jag. Det är namnet så här. Så han känner igen sina grejer där. Aaron USS Actions, jag vet inte. Ja. Men nu US Actions. Ja, precis. Hur kommer det sig att Nicke, Alex, Jakob började med YouTube alls? Det är ju inte normalt sett. Det är ju inte normalt sett någon man ser. Det är inte normalt sett. Vänta, det är ju normalt sett av någon yngre människa och som att göra. Men Nicke verkar ju otroligt driven. Den var intressant, den frågan. Jag har ställt den till mig själv 100 gånger. Och det var så här för drygt 3 månader sedan. Eller vad är det nu? Ja, runt 3-4 månader. Då var vi ute och monterade en Amport för våra nya maskiner vi ska sälja i år. Och då filmade vi den. Upppacket där. På bordet. Kommer du ihåg det? Ja. Och sen filmade vi ute i där. Och det gjorde vi jag gjorde det mest för barnens skull. Förstår du vad jag menar? Ja, precis. Det var bara lite kul grej. Liksom. Det är riktigt. Och så här ska ni göra. Och det, fast jag gjorde det för ungarna. För jag skulle hem. Och sätta på YouTube. Och så kolla här är pappa på tv. Du vet så här. Och då fick de se de filmerna. Men vi fick ju otroligt mycket respons på detta. Kommer du ihåg det? Ja. Vi fick ju massa mail och grejer. Och snälla kan inte fortsätta och ditta och dattan. Och då sa jag till dig, vi kör några filmer till. Det kan ju vara kul. Men att vi skulle gå upp till 9000 prenumeranter på liksom lite över 3 månader. Det är helt otroligt. Ja, alltså det. Varför? Det är ju för att vi får så mycket från YouTube. Så mycket peppning från dem. Att herregud vad bra det går. Ni måste ha något speciellt i ert innehåll och ditta och nattan då. Så det var ju... Där har du det. Killen. Jag vet inte. Jag har just talat. Men så är det i alla fall. Och vi har inte tid med det här med YouTube egentligen. Men det värmer så in i bomben i hjärtat att få de här kommentarerna dagligen. Så det väger över det här jobbiga man har på dagarna. Hänger du med vad jag menar? Ja, absolut. Alltså, vi har ju inte så här kul hela tiden på jobbet. Nej. Vi har ju problem. Alltså, du vet, vi håller ju på med 2500-3000 maskiner per år. Du vet, på högsäsongen då är det ju 20-25 maskiner som ska ut bara, va? Det är sena kvällar, det är helger och dittan och dattan. Och det är jävligt mycket att göra, är det. Och det är full fart. Ta bara nu när mars-april. Då kommer det in så mycket högstutvättar. Alla är sönderfrusna.
Och då har vi att göra. Det är flera dagar att bara hålla på med dem, va. Så är det, och det varför vi fortsätter, det är tack vare er. Punkt slut, så är det, va. Och det är jätteroligt när kanalen växer, för då har vi ju liksom mer möjligheter också, eller hur? Ja, men så är det. Och göra, alltså vi hjälper ju ändå människor och hitta sina fel och allt detta då, va? Eller laga grejerna själva då, va? Så är det. Vi kör på ett tag till så får vi se om vi orkar med det, men det hoppas jag. Då ska vi se här. Laser känner jag igen. Laser 54 32 10. Det satt jag här häromdagen och sa laser. Han har ju sagt något annat tidigare. Han skriver så här: lite tester och tips på verktyg är alltid intressant. Det var ju lite diskussioner om olika rengöringsmedel, bland annat för motorsågar, där det vore ett test på lite olika märken. Det hade varit intressant. Ja, men laser, det kommer de här grejerna. Och vi håller på att testa vi håller på att testa ett nytt rengöringsmedel som har visat sig att vara väldigt framgångsrikt, i alla fall i robotavdelningen. Där vi öppnar roboten och det sitter gräs överallt, man blåser väck. Men sen när du ska ner till plasten, det här jävla gräset som är fastbränt i plasten, det är ju nästan hopplöst att få väck, va? Då får man använda väldigt starka grejer. Men vi har hittat ett avfettningsmedel som funkar jävligt bra, enligt dig, Alex. Ja, det står på mig alltså. Ja, och jag älskar det medlet. Vi har ju haft något innan, Jöko kraftsätt eller hette. Ja, precis. Och det följde vi hela förra året och det var du nöjd med. Men sen provar du ett nytt medel som du gör den på halva tiden. Ja, exakt. Det är ju helt otroligt bra, va? Det är för bra. Vi har mer medel från dem som vi håller på att testa nu. Vi måste testa färdigt allting, se så allting funkar. Jag kan inte rekommendera någonting som inte fungerar. Det är mot mina principer då, va? Så vi har lite kvar där, några vecka eller kanske 2 till och med då. Ja, då tar vi nästa här då. XZILXZ. Jag har ingen aning om. Men han vet, om man tittar på detta igen då, så kommer det en film med bilen. Kommer det en film med bilen, garanterar jag att jag ser den på en 100-tums TV på jobbet. Men något gött att käka. Ja, men vad kul. Ja, vad gött. 100 tum, vet du. Det är jävla. Ja, det är snyggt alltså. Nu ska vi se då. Snyggt jobbat. Mattias Danielsson 2671. Snyggt jobbat. Gör gärna en video på hur man byter olja i transmissionen på en Husqvarna Rider R214TC. Det kommer. Vänta till maskinerna, till säsongen börjar komma igång, då kommer det mängder med åkare. Alla möjliga, mest Husqvarna och Jonsered och Stigen. Men merparten är nog Jonsered och Husqvarna. Där kommer vi visa alla de grejerna sen. Vi byter hydraulolja och du vet, alla de här grejerna. Styrvajrar och det är remmar åt höger och vänster. Det kommer. Då ska vi se här då. Här är någon Anders Bergström X2O. Underbart med så visa ord om billiga skräpmaskiner som håller några timmar. Reserverna finns givetvis inte och skrotet skrotet är bara slänga på tippen. Ja, i vissa fall kan det vara så. Jag håller med dig fullständigt. Jag kommer vara väldigt försiktig med i alla fall och rekommendera maskiner som det inte finns reservdelar till. Sen kan det vara billiga maskiner. Bara det finns reservdelar. Det är absolut det viktigaste. Är du, Alex? Ja, jo, men så är det. Reservdelar. Sen kan du köpa vilken billig skit som helst som ni inte kanske använder så ofta och ditta och latta med trimmer och motorsåg och grejer. Kolla bara så det finns reservdelar, så löser ju allting sig. Då spelar det ingen roll om man får byta någon grej här och där på den då. Men det är viktigt. Det är jätteviktigt. Sen det här med Kina hit och dit. Det är ju grejer som inte jag har talat om. Och jag vet inte hur mycket jag ska prata om det. Men jag har ju varit i Kina ett antal gånger. Varit lite
varit med lantmanna, vi har varit lite verktygsansvariga och köpt in lite verktyg och lite sådana grejer då. Inga maskiner då, men där har man ju fått lite bra kontakter där andra stora drakar tillverkar sina delar då. Men vi tar det i en annan video. Men det är inte bara skit där nere. Det finns jävligt mycket bra grejer där med. Frågan är vad man betalar för. Det finns det finns billig skit, det finns mellan och så finns det dyrt. Och det skiljer inte så mycket pengar mellan de här grejerna då. Så är man där nere, då ska man definitivt ta det dyra. Och då får du det bästa. Då får du liksom, det är nästan svensk kvalitet va. Då får du Husqvarna, Jonsered och alla de här grejerna då. Så är det. Och sen de här motorsågarna. De här kinesiska motorsågarna. Vi har en här. Som heter Finer. Den här. Det var en annan kille som nämnde i någon video att de är likadana bla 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 hit och dit då. Och han har helt rätt i detta. Det är så här. De här trasig står det bara på den. Men alla ser ut så här på det här sättet. Alla. Och Kina, de har väldigt stora och det ska vara stort och maffigt och du vet så här. Problemet är att de har lite hästkrafter, långa stora svärd. Det stämmer ju inte liksom. Alla de här Kina-sågarna skulle egentligen haft ett 12-13 tums svärd eller någonting. Men kanske 1,1 eller 1,3 mm kedja då. De överdimensionerar svärd, kedjor utav helsike med liten kapacitet då. Ofta känner man igen de här Kina-sågarna just på den här. De här är så vanliga. Sitter på varenda jävla Kina-maskinen här. Sån här. Men de kan gå bra. Absolut. Jag säger ingenting om det. De här har gått jättebra. Lantman har sålt dem i flera år. Och det är inte ofta vi får in dem. Det är en och annan får vi in. Jag tror så här. Om man köper de här billigare maskinerna ska man vara lite mer försiktigare. Man kanske inte ska låta bensinen ligga över hela vintern eller hela sommaren eller någonting i någon maskin då, utan man ska då tumma ut, starta den till den dör och så är bensinen borta då va. Får ni fylla på efter ett halvår när ni ska använda den igen då va. Smörja mycket grejer, dra åt grejer, alltså när ni får sågen. Känn på alla bultar runt omkring hit och dit då va. Men sen är det ju lite problem med startfjädern går sönder till exempel. Vad gör man då? Förgasaren går sönder. Och det är lite sådana här grejer. Om man inte får tag i reservdelar blir man ju vansinnig va. Så är det. Men å andra sidan så kostar det 2000 spänn. Om man haft den i 2-3 år så är det bara slänga den. Den är ju redan intjänad då. En Husqvarna är ju ganska dyr. Den kan ju gå upp mot 20 000 om man har riktigt otur. Om man vill ha en riktigt flådig maskin då va. Men annars en normal prisklass ligger ju runt en 5, 6, 7 000. Då får du en kanonsåg. Det är samma trimmer också. Runt den prisklassen blir det riktigt, riktigt bra. Vi har ju den Hondan här. Detta är ju det är ju deras proffsmaskin då va. Den heter UMK 450E, 4-taktare. Ligger på 8 500. En supermaskin. Lättstartad så in i helsike. Den har man nog till man coolar vippen tror jag. Så länge håller den i alla fall. För så otroligt mycket maskiner, Honda-maskiner vi har sålt och vi lagar nästan ingenting. Om det inte blivit överkörd av en bil eller någonting då, eller om tappat den eller någonting då. Honda är extremt bra och det ser man på motorsågar, eller vi säger de stora drakarna, trimmer, Husqvarna och de här. Öppnar du kåporna, vad står det där? Honda-motorer i. Så är det. Vi tar några till här då. Så här är en som Mattias Melkersson 4175 Biltemas slösunga ST 6502 är identisk med Alco 620 E2 men halva priset. Ja, det ser man. Det gäller att vara omkring sig. Jag hade ingen aning om detta men jag blir lite förvånad överhuvudtaget. Bra jobbat Mattias. Ut med mer sådana grejer. Så våra kunder får lite så de kan köpa billigare helt enkelt va. Då ska vi se här. Gör jag en rostlagning Peter. Pekka 0306. Nu har du sett det. Hoppas det blir bra.
Det är många som gör gärna video på bilen. Vi skulle kunna bredda kanalen ytterligare. Tack för en bra video. Vi kan göra lite bilar och lite kamremmar och så. Men vi måste ju ha full fokus på detta vi gör. Sen kan vi ta in någon bil då och då. Det var Tim. Trying. Ja, jag vet inte vad det står. Men det var i alla fall Tim som sa det. Nu ska vi se här om vi har något mer här. Jan Lundqvist 4188. Hej, tack för roliga och användbara filmer. Vilket gäng ni verkar vara. Skulle vara jättekul om ni kunde rekommendera lite bra begagnade, till exempel motorsågar, gräsklippare och snöslungor. Jag tror vi får ta det i en annan video. Så när vi har fått in lite maskiner här så kan vi plocka ut ett 20-tal och säga att de här maskinerna tycker vi är bra. Vi kanske inte använder dem så mycket själva, men vi vet ju vad som går sönder, eller? Ja, jo. Vi vet hur de håller i kvalitet. Vi vet när de skrotas. Vi vet när karossen håller och motorn går sönder och vice versa då, va? Ta till exempel Clippo. Man dödar ju inte den maskinen, va? Det är ofta motor går åt helsike, chassit står kvar. Eller så spricker chassit och motor är kvar. Brixmotor eller Honda-motor eller du vet. Bra. Ja, här är en som skriver. Alex kan vara Rickards garage att titta på. Han brukar testa sådana grejer. All right. Ja. Stockholmsmicke. Ja, Stockholmsmicke. Ja. Ja, du ser. Nu tittar de på oss, vet du. Ja. Ja. Ja, det är bra. Ja. Nej, men jag tror vi ja, jag vet inte ens vad det är någonstans. Så kanske bara prata om grejer som vi pratade om i förra videon, va? Men jo, här är en till. Bill Gyllerström. Får du något gjort på dagarna när de 2 spillevinkarna är där? Ja. Vad var det? Nej, inte ett jävla skit. Så. Då vet han det. Då ska vi se här. Det är några normer här som skriver också, men jag vill inte bara prata norska, för det funkar inte. Jag älskar norrmän, jag älskar Norge och jag fiskar mycket upp och grejer och nej, jag kan inte prata norska, men det är jävligt god dialekt, va? Men jag får översätta det sen. Ja, nej, men vi får avvakta det. Vi får avvakta det. Vi ska se om det kommer in något när vi står och köta här. Annars blir videon åt helsike för långt. Jo. Ja, men det ska ju vara trevligt att titta också så då, va? Men, hej, ni är bra videos som var någon som skrev det. Men det är ju så vi avslutar. Jag vet inte om vi ska filma det andra. Jag tror vi struntar lite, va? Här är också en variant. Jag har inte gjort på det sättet, men det kan man göra. Om man gillar att bygga med modellera. Eller något sånt där. Fan, jag funderar nästan på att hjälpa han att slipa av. Nu så lägger jag en bodderan ända här uppifrån. Nu ser det ju riktigt bra ut, bilen. Eller? Ja, jo. Ja. Men vi kanske kan göra så här att vi svetsar det imorgon resten och så gör vi en liten film när vi gör någon maskin, när vi gör hur man kan bodda bilen. För det är ju intressant. Ni som har dåliga, lite rostiga trösklar och rosten har knipit upp lite på dörrkanten här och det ser lite jävligt ut. Och du vet, alla ska ju ha fina bilar idag. Det får inte vara någon rost på grejer, va? Har du sett några rostiga bilar ute nu, eller? Min? Ja, förutom din då. Men, nej, inte sådär som jag tänkte. Bara 20 år sedan. Då fanns ju alla de här 240 och 140 och man såg ju fortfarande dem kvar då, va? Oplar, fulla vita med fulla med rost och grejer. Man ser ju inte de bilarna längre. De är ju borta. Märker du inte det? Ja, jo, nej, fina bilar idag. Jo, det är klart. Sen kanske de är gamla, men det finns inget, du vet, de sköter om dem på ett helt annat sätt, va? Ja, jo, det kan jag tänka mig. För 20 år sedan då sket man i det hur bilen såg ut, va? Och 30 år så ska jag inte prata om. Men så är det. Nu plockar vi ordning här, Alex. Och Alex,
Och försöker få ut bilen så vi kan fortsätta att sätta på den imorgon. Christer behöver den hem. Ja. Vad är detta som har kommit in här då? 91-94. Det är den uppe jag har sett den frågan. Nej, men den har jag tagit in. Ja, vad är det med den då? Den minns jag inte. Den lägger av när den är varm här för Vad är mig. arbetsorden då? Den ska ligga där precis här. Heter den 91? Nu ska vi se, vad fan hette den då? 91-94. Här ligger den. Ja, det ser jag. Den kan vi göra imorgon istället. Det tycker jag är roligare. Mm. Så den gör vi imorgon. Motorsåg, Jonsered. Och det är en turbo. Och det är en CS 2152W. Dör när varm. Vem är det som skrivit det? Jag har skrivit det. Ja, vad menas med det? Dör när varm. När den är varm. Okej, när den är varm. nej. Ja. Hur var det skriver du? Ja, men vad fan. Jag fick inte plats med ordet den. Dör när varm. Ja. När, var, hur? Ja. Var den svårstartad också när den är död? Det vet jag inte. Nej, förmodligen tändspolen. Förmodligen den. Men den tar vi lite kik på. Det kan vi kanske göra imorgon då. Men nu önskar jag alla en riktigt trevlig kväll. Jag måste vara hemma till 5:30. Annars blir det så här när man är hemma. Och glöm nu inte att prenumerera och dittan och dattan och släng iväg någon kommentar och grejer. Så ska vi försöka beta av de här alla svaren och grejer. Och tack för alla fina kommentarer. Vi har inte fått något negativt. Vi har Nej. fått från någon. Ja, det är små grejer Det bara. var Liksom. 2 stycken som vi bara slängde undan. Men vi är inte värda att få liksom, någon skitkommentar. För då kastar jag bara väck den. Jag bryr mig inte om det överhuvudtaget. Men alla ni som skickar hela tiden. Ni är helt jävla underbara. Så vi säger så för någon så gött säger vi hej. Gräsklipparmannen i Fjärås. Gräsklipparmannen i Fjärås. 35 år i verkstan. Vi vet vad som gäller. Gräsklippare lagas. Ja, det smäller och skäller. Motorsåg, trimmer, högtryck på ram. Vi skruvar och fixar tills maskinen är glad. Gräsklipparmannen i Fjärås. Klicka, gilla, se på. Vi lagar maskiner och visar hur man ska gå. Starta, laga, lär dig med oss idag. Från verkstan till YouTube, ja, här kör vi bra. Gräsklipparmannen i Fjärås. Gräsklipparmannen i Fjärås.